Då hörni, vill jag hälsa alla som har kommit hit mycket, mycket varmt välkomna till det här första av tre seminarier som Centrum för teologi och religionsvetenskap anordnar med anledning av Lutherska världsförbundets och romersk-katolska kyrkans gemensamma högtidlighållande av reformationsminnet. Jag heter Johanna Gustafsson Lundberg och jag arbetar som biträdande prefekt här på CTR, som vi säger i förkortad version. Och det är jag som tillsammans med mina kollegor Fredrik Lindström, Jennifer Nyström, Alexander Maurits och Gösta Hallonsten som har planerat kvällens och kommande kvällars seminarier. Temana för de här kvällarna försöker på olika sätt att fånga viktiga, religionsvetenskapligt och teologiskt intressanta aspekter av denna helt historiskt unika händelse. Nämligen resultatet av 50 års dialog mellan den lutherska och den romersk-katolska kyrkan. Anledningen till påve Franciscus besök i Lund har sin bakgrund i det ekumeniska dokumentet med titeln Från konflikt till gemenskap. I detta dokument finns ett tydligt budskap. Historiska händelser kan vi inte förändra, men vi har ett ansvar för och makt över hur vi för betydelsen av de historiska händelserna vidare. Efter 50 års dialog så kan vi med den tyske historikern Jörn Rysen konstatera att det förflutna alltid rymmer en angelägenhet i nuet. Den romersk-katolska och den evangelisk-lutherska kyrkan ingår i en minnesgemenskap. Förvisso kantad av konflikter, men också av dialog där perspektiv på varandra har möjlighet att vidgas och rymma nya perspektiv och möjligheter. För 500 år sedan betonades konflikten i så hög omfattning att detta präglat identitetsformeringen i dessa traditioner under århundraden. Men här står vi nu och kan faktiskt annat. Man både kan och vill söka mötet. Vårt första seminarium handlar om påve Franciscus roller i media och politik. Påve Franciscus har på ett särskilt sätt fått ett genomslag i media, inte minst i politiskt brännande frågor globalt. I kommunikationen utåt framstår han som tillgänglig, sitt ämbete till trots. Jag tänker på berättelserna om människor som mejlat honom och på kort tid fått svar. Och på kontakten med landsmannen Carlos Luna och deras vänskap som Kristina så fint berättar om i sin bok. Jag tänker också på hans engagemang i sociala frågor och hans förmåga att tala ett trons språk så att det berör även icke-troende personer. Påve Franciscus är en viktig och intressant person i de stundtals mycket omvälvande globala processer som vi nu bevittnar. Samtidigt så ges ju också bilden av att det finns spänningar och konflikter inåt i den egna kyrkan. Vilka utmaningar står påve Franciscus inför nu? Finns det risker att som religiös ledare uppfattas alltför politisk? Kan religion fungera som resurs eller är det mest ett problem i de globala utmaningar vi står inför idag? Det är med glädje och väldig nyfikenhet som jag härmed lämnar ordet till dagens moderator, Gösta Hallonsten, tidigare professor vid CTR i systematisk teologi. Varsågod. Mina damer och herrar, låt mig börja med en förklaring av rubriken. Hur många divisioner har påven? Det är ett citat från Josef Stalin. När en fransk politiker på 30-talet föreslog Stalin att han skulle använda Sovjetunionens katoliker för att påverka påven att ta ställning mot Hitler, då svarade Stalin sarkastiskt: hur många divisioner har påven? Och detta är enligt uppgift
något som berättas i Churchills memoarer. Rubriken syftar därför på påvens och Vatikanens roll i politiken, i media och överhuvudtaget i offentligheten. Vårt samtal kommer att beröra dessa saker, men naturligtvis framför allt den nuvarande påven Franciscus och hans roll. Jag är äran att välkomna och presentera tre panelister, nämligen Kristina Kappelin, Ulla Gudmundsson och Göran Rosenberg. En kort presentation. Kristina Kappelin känner vi från svensk tv. Hon bor i Rom och rapporterar om politik, fotboll, mat och ja, påven och Vatikan. Hon studerade bland annat här i Lund, vid Lunds universitet. Det finns en intervju med henne på universitetets hemsida där hon svarar på frågor om sin studietid. Kristina Kappelin har gett ut 6 böcker med italienska motiv, bland annat en om Silvio Berlusconi. Nyligen utkom Påven som kom ner på jorden, om påven Franciscus. Ulla Gudmundsson är skribent och diplomat. Hon var Sveriges ambassadör vid den heliga stolen 2008-2013. Dessförinnan hade hon en lång karriär i UDs tjänst med placering i bland annat Bangkok och i Bryssel. Ulla är bosatt i sin barndomsdalarna och är nu fri att utforska världen med 500 pund om året och ett eget rum, som Virginia Woolf skrev. Detta var ett citat från Ullas hemsida. Bland Ullas skrifter märks särskilt i vårt sammanhang Påven Benediktus, kyrkan och världen i serien Utrikespolitikens dagsfrågor 2010. Göran Rosenberg, numera lundabo, är välkänd författare och journalist med en lång rad böcker, redaktörs, korrespondentuppdrag, bok- och journalistpriser bakom sig. Många av oss minns att Göran var redaktör för tidskriften Moderna Tider på 90-talet. Bland mycket annat är han också dokumentärfilmare. Hans augustprisbelönade bok Ett kort uppehåll på vägen från Auschwitz har nu översatts till 10 språk. Välkomna alla tre. Ni kommer nu att hålla var sin inledning, som vi har kommit överens om ska vara högst 10 minuter var. Och därefter vidtar samtalet. Jag ger först ordet till underrepresenterat kön. Varsågod, Göran Rosenberg. Det är bara könet som är... Ta på den här då. Okej, hörs du nu? Nej. Det hörs. Ja. Jag ska stänga av. Jag är underrepresenterad i många avseenden här. Bland annat tillhör väl den minoritet som inte kan så mycket om påven. Hörs det nu? Nej. Jag tror inte... Nu då? Nu verkar det som den här mikrofonen har slagit till. Ja. Påven, han brukar klara sig utan. Ja, starkare röst. Nej, jag sa just det att jag tillhör en minoritet i många avseenden. Som sagt, jag tillhör en minoritet som inte kan något om påven särskilt mycket. Utan jag, men däremot kanske den majoritet som har fått ett förhållande till just denne påve. Det är klart att jag har intresserat mig för påvar under mitt liv, men inte på det sättet. Utan jag tillhör nog dem som likhet med många andra, och det är numera ganska belagt, utanför den katolska kyrkan, ja, utanför kyrkor överhuvudtaget, har berörts av påven Franciscus. Och det är klart att man då måste ställa sig frågan, vad är det hos denne påve som har berört? Vad är det han står för, och vad är det hans agerande som åstadkommer detta? Och då är det naturligtvis ganska lätt att peka på att hans beteende redan från början var lite annorlunda. Det var en påtagligt modest person som intog en av de potentiellt stora ledarpositionerna i världen, det får man ändå säga. Påveämbetet är väl
ett unikt ämbete på många sätt. Jag tycker det att det är i vår tid ett underbart anakronistiskt ämbete. Det är en institution som inte borde finnas i en värld där så mycket av auktoritet och ledarskap på något vis har vittrat ner till nytta och ändamålsenlighet. Så finns potentiellt detta magnifika ämbete där man kan säga de mest otidsenliga saker om andlighet, om människans värde, och till och med kan börja säga saker om marknadsekonomin och pengar och sånt där. Som där som man läste i böcker förr i tiden, Bibeln och sånt. Utan det kommer han med, och då kan man ju säga att ja, det kan väl, så där finns det ju många som håller på. Men han gör det på ett sätt, speciellt i en tid skulle jag vilja säga, där det här får en enorm, ett enormt genomslag, för det är en tid som någonstans ropar efter någonting sånt. Bara det att ingen kan göra det med särskilt stor auktoritet och trovärdighet. Och det hade normalt sett en påve inte heller kunnat göra, skulle jag nog vilja hävda. Och man kan väl säga kanske att den här påven har större auktoritet utanför Vatikanen kanske än innanför, som inte man förstår. Därför att han talar till oss vilsna, vi som inte är övertygade, vi som har förlorat tron eller kanske aldrig haft någon. Och tycker att det som pågår idag i världen är ganska hopplöst. Med ledare som man inte behöver använda särskilt mycket ansträngning för att se att de är inte genuina. De tror inte på vad de säger. Och man behöver inte gå till en sån monoman lögnare som Donald Trump för att förstå att vi lever i en tid där det som sägs inte alltid är det som tänks. Och i denne påve Franciscus, menar jag, fanns redan tidigt tecken på att det här var en ledare som utövade ett genuint andligt ledarskap, som trodde på vad han sa och handlade efter vad han sa. Så han och jag kan direkt komma ihåg den händelse som gjorde att jag bara vaknade till liv och fick syn på hur han talar till världen. Och det var ett möte han hade i södra Italien, i Calabria, ni vet, där maffian är numera som starkast. Och han hade ett möte där han talade till maffians offer. Och där säger han, plötsligt vänder han sig till de icke närvarande mafioserna och säger: era pengar är blodstänkta, er makt är blodstänkt. Om ni inte gör bättring så kommer ni till helvetet. Och det var ett annat språk som inte, och det var, tror jag, på ett sätt ganska effektivt. För jag tror att hur paradoxalt det än kan låta, så tror nog även folk i maffian kanske på att risken för helvetet finns. Han gör anspråk, det var det jag skulle säga, på att tala inte bara för kyrkan, inte bara för den katolska kyrkan, utan för mänskligheten. Och det är en tid när mänskligheten ropar på någonting som ska tala för mänskligheten. Vi kan diskutera, och det kommer säkert de som kan något om påven att göra, alla problem som det här har inneburit och alla konflikter och allting som kanske inte är så enkelt som det kan se ut för den utomstående. Det var den ena saken som berörde mig mycket tidigt. Den andra var hans djupt ekumeniska hållning. Det är också någonting man har längtat efter. En stor kyrklig ledare som går ut, inte ut ur sin kyrka, men utifrån sin egen kyrka med ett stort budskap till hela mänskligheten, till alla religioner, till alla kyrkor, utan att ge avkall då på sitt eget, för det tycker jag är så extremt centralt. Och jag tror man inte i Sverige riktigt har fattat hur makalöst det är att romerska kyrkans överhuvud, biskopen av Rom, kommer för att fira reformationsjubileet 500 år. När man vet hur historien här ser ut. Här finns också hans möte med patriarken Bartolomeus i Konstantinopel. En vacker bild där han böjer fram sitt huvud. Och den här skäggiga patriarken kysser det. Och det är också en vacker symbolbild. När han åker till Israel och Palestina, vem tar han med sig? Och sin gamle vän rabbinen från Buenos Aires. Och också i sin första
sån här apostoliska, vad heter den? Nej, det är inte en cykla, en skrivelse, den här Evangelii Gaudium. Där skriver han också om, det är ett väldigt starkt ekumeniskt budskap i detta, ett förhållande till de andra religionerna. Också förhållande till islam, vilket ju också är oerhört viktigt. Det också har också imponerat mycket på mig. När två terrorister mördade Jacques Fader Hamel i Rouen, så föll han inte för detta, att säga att det här är islam, det här, vi har ett problem med islam som är så vanligt att vi säger. Han vägrar att göra detta, utan han har hela tiden vägrat att se islam som någonting annat än en potentiell fredlig världsreligion med problem, som också andra religioner från tid till annan har haft. Och hela denna ekumeniska ansats tycker jag har väckt väldigt starkt gehör åt mig, för att jag tror att allt annat egentligen i vår värld är absurd, när man sitter och håller på att just den egna kyrkan har någon sorts anspråk på att vara bättre än någon annan. Jag vet ju att Svenska kyrkans ledning har fått hundhuvud för att den någonstans påstås säga att Mohammed är lika god som Jesus. Men hela den tävlingsgenren, vilken religion som är bättre än den andra, den har han lämnat, och jag tycker det är väldigt bra. Han vet vilken religion han tillhör, han vet vilken tradition han är i, och det är den han arbetar utifrån, och han gör det ju på ett väldigt, väldigt fint sätt. Tredje exemplet, det är hans, och det här kommer jag in på det generella, tror jag, i påvens appeal för en sån utanför människa som jag, och det är hans användande just av språket. Johanna var inne på det, och det jag har skrivit om det, jag har tänkt en hel del på det, och han använder något som jag då skulle kalla tronspråk på ett sätt som är oerhört imponerande. Om man låter säga skiljer på tronspråk och vetandets språk, som vi har tenderat att göra, där vetandets språk är det rationella språket som baserar sig på vad vi vet helt enkelt, och tronspråk i vår historia har haft något lite irrationellt och vidskepligt över sig, så visar han att tronspråk och vetandespråk, de går inte att separera, därför att om inte vetandet är förenat med någon sorts övertygelse, tro, känsla, och om inte känslan är förenat med något slags vetande, så finns det en extrem position i båda riktningarna. Vi behöver tronspråk för att uttrycka allt det här som inte går att uttrycka med vetande. Allt det som väcker vår oro, vår osäkerhet, vår längtan efter mening och allt sånt här som vi vet inte försvinner. Bara för att vi vet en massa mer saker. Tvärtom så kan vi bli ännu mer oroliga. Därför att det finns saker och ting som vi vet som gör oss oroliga. Och här har han lyckats. Jag tar ett exempel, jag ska inte prata så länge. Men han skrev ju då en encyklika om miljön, Laudato Si, som kom förra året, tror jag det var. Och jag läste den och blev oerhört tagen också av det sätt som man väver samman vad som är vetande, vetenskapligt kunnande om miljösituationen, med en oerhört vacker trosbaserad framställning av människan och världen, om vår plats i världen och vår plats i denna skapelse som man beskriver. Där han naturligtvis starkt åberopar sig på sin förebild, Franciscus, den helige Franciscus. Och det är, jag jämförde det där, och jag ska verkligen inte kritisera, men svenska biskoparna hade kommit ett biskopsbrev om miljön något år tidigare, som också är mycket bra, det vill jag säga. Det är ett oerhört fint dokument, och dessutom kunde jag läsa det på svenska, så det är inte det. Men någonstans lyckas påven med att förena, och där finns också detta försök då att förena en vetenskaplig beskrivning av miljön med en sorts religiös eller trosbaserad berättelse. Jag kan bara säga att det är någonting i påvens encyklia som berör mig så oerhört starkt, mycket starkare än ett biskopsbrev precis om samma sak. Och jag har försökt förstå vad det är. Och till sist kan jag inte komma ifrån att det är för att den här encyklikan så mycket genomsyras av honom själv. Man ser honom framför sig när man läser detta. Och det är också det som jag tror är centralt när man överhuvudtaget ska tala om kommunikation. Att nå ut till människor i denna mediala värld. Att det som saknas, det som alla hungrar efter,
alltid denna känsla av att det är en riktig människa som talar till mig. Det finns någonting bakom den mediala fasaden. Och det har han lyckats med, den här påven, tränga fram som en person ut ur den här mediala apparaten. Och om man menar att påven är ett medialt fenomen, vilket ju han naturligtvis är, så det är ett medialt fenomen på trots mot hela den mediala situationen, skulle jag vilja säga. Det är just därför att han inte är medial i den traditionella bemärkelsen, medietränad om man så vill, som han efter ett långt, långt liv, och det tror jag Kristina kan, jag har läst hennes underbara bok om påven, den rekommenderar jag verkligen. Förstår man vad det här är för människa och hur han har blivit den han är? Och med det avslutar jag min lilla berättelse om varför jag är imponerad och attraherad av denne påve Franciscus. Tack Göran Rosenberg. Jag lämnar nu ordet till Ulla Gudmundsson. Varsågod. Tack så mycket. Så, nu då? Nu hörs det, vad bra. Okej, ja, väldigt glad att vara här måste jag säga. Och jag tycker att det är verkligen ett, just för den här påven så är det verkligen relevant att tala om hans politiska roll och hans framtoning i media. Jag tror att den här påvens program för sin ämbetsperiod då, den kan sammanfattas i en enda mening. Och nyckeln till den fick vi redan den där regniga marskvällen då för 3 år sedan när han trädde ut på Peterskyrkans balkong. Då tänker jag inte på det här bonacera syster och brödrar som har citerats in till nedslitningens gräns, utan på mening nummer 2 där han säger, ja, han talar till romarna då. Ja, ni romare, ni har gått väldigt långt bort till de andra änden av världen för att hämta er en biskop. För att hans program är att flytta tyngdpunkten i sin kyrka från centrum till periferin. Och det är väldigt många olika dimensioner. Väldigt konkret, han vägrar bo i det apostoliska palatset och bor i det enkla gästhuset Santa Marta, en liten 2a. Hans första resa som påve gick till ön Lampedusa där flyktingar, stora flyktingläger då för människor som har kommit över Medelhavet. Att överhuvudtaget hans tonvikt på de fattiga och marginaliserade människorna. Hans tonvikt på tredje världen som också tar sig uttryck i hans utnämningar, hans kardinalsutnämningar. Fidjöarna har fått en kardinal, Burkina Faso har fått en kardinal. De här små länderna, de har aldrig fått någon kardinal, haft någon kardinal tidigare. Många ställen som har varit vana att ha en kardinal, typ i Italien, har inte fått någon kardinal. Det är en mycket tydlig markering. Inte minst ser vi det här i ekumeniken naturligtvis, att han är intresserad, han är gränsöverskridande. Han vill räcka ut en hand till de som finns utanför hans egen kyrka och även, som Göran var inne på, till de som inte tror. Jag var i Rom strax efter valet när han talade till pressen. Det var en jättesal, det var flera tusen människor där. Och då avslutade jag med att säga, ja, vi brukar ju avsluta med en välsignelse. Och eftersom jag vet att många av er inte är katoliker och många inte heller är troende, så välsignar jag er tyst. För att inte, ja, mycket sympatiskt. Han frigör, det som är stort med denna påve, tycker jag Göran uttryckte väldigt bra, det är att han frigör väldigt mycket positiv energi inom och utom sin kyrka. Och han talar till och når ut till människorna. Många konservativa katoliker skulle säga att det där är bara en pastoral stil han har. Det är sant att han är traditionell i lärofrågor, men det är mer en pastoral stil. Han sätter igång processer, han frigör energi och han vill vara en aktersnurra, skulle jag vilja säga, i sin kyrka. Frigöra mänsklig energi. Han talar mycket om paresia, som betyder fri, öppen och kritisk diskussion. Han uppmuntrar det i sin kyrka. Han har höjt taket för diskussionen i sin kyrka. Det finns mycket mindre rädsla nu för att vara kontroversiell.
Han ger människor i hela världen, inom och utom sin kyrka, hopp i en svår tid. En svår, orolig tid. Och jag tror också att han är den typ av ledare då som vi alla vill ha. Han är moralisk utan att vara moralistisk. Och han lever som han lär, med den här enkla livsstilen. I en tid då av bonuskulturer och så vidare och så vidare. Och allt det här är naturligtvis oerhört stort och det är viktigt. Han är också en motsägelsefull och komplex person. Mycket mer komplex och motsägelsefull än vad som kommer fram i media. Vem är han egentligen då? För det första är han ju själv från det som vi med ett västerländskt perspektiv brukar kalla för periferin. Han är från södra hemisfären, från den fattiga delen av världen. Han är också en exilmänniska, för att hans farföräldrar kom ju faktiskt från Italien. Och han har haft mycket medveten om den här dubbelheten i sin egen biografi, talar han ofta om. Han är den första påve som har fötts i en storstad, en av tredje världens megastäder, och växte upp där. Vilket ger honom ett helt annat perspektiv än de påvar han har efterträtt. Jag har inte sett att någon har sett paralleller mellan honom och Raoul Prebisch, den stora argentinska ekonom som var den som på 60-talet myntade det här med centrum kontra periferi då i nationalekonomin. Det finns väldigt många paralleller faktiskt, men också när det gäller livshistoria, mellan Prebisch och Franciscus. Jag kan inte gå in på det. Franciscus är en utpräglad empiriker. Han gillar inte ideologier, han gillar inte strukturer. Han är en gränsöverskridare. Det är typiskt för en jesuit. Det är också rätt typiskt, tror jag, för den som har sin bakgrund i folklig, konkret latinamerikansk katolicism. Det här har präglat hans förhållande till befrielseteologin. Han blev jesuitledare i Argentina på 70-talet, 73 tror jag, med uppgift att rensa ut befrielseteologin ur den argentinska då, avdelningen så att säga, av jesuitorden. Han har empiriskt, genom erfarenheter, framförallt som biskop och ärkebiskop då i Buenos Aires, gjort en resa som gör att han idag har en position, och det hade han redan som ärkebiskop, som står befrielseteologin ganska nära. Men han har alltså kommit dit på empirisk väg. Han är argentinsk nationalist. Han höll ett tedeum i Buenos Aires katedral för att hylla hjältarna från Falklandskriget. Han är peronist. Han var högerperonist i sin ungdom. Man ser fortfarande väldigt mycket av latinamerikansk peronism, tycker jag, i hans framtoning när han talar till massorna på Petersplatsen. Det gör mig personligen kluven, kan jag säga. Jag ser vissa risker med det om man inte är en oerhört mogen människa med fötterna på jorden. Det tror jag att han är i viss mån. Men det finns risker för det här med jag och folket, folket och jag. Han tror på djävulen. Han tror att djävulen finns. Han tror säkerligen att helvetet finns för de här mafioserna. Han är en person med starka auktoritära impulser som kämpar verkligen hårt för att bli en ödmjuk person. Och han har gjort en, tror jag, jag tillhör de som tror att han har gjort en genuin livsresa. Han har gått från att särskilt som ung vara en mycket auktoritär som jesuitledare till att bli betydligt mer ödmjukare, mer lyssnande person. Han kämpar fortfarande med det. Det hörde vi i hans jultal till kurian för ett par år sedan, där han i princip förklarade innebörden av talet: ni är värdelösa allihop, god jul. Det var kanske ett återfall. Jag vet inte om det var så lyckat. Tyckte inte du heller, Kristina, tror jag. Det finns en del frågetecken fortfarande från 70-talet. Argentina, hans roll i förhållande till militärjuntan. Absolut inte att han skulle ha varit någon medlöpare eller något. Men det finns vissa frågetecken. Jag tror att de möjligtvis har blivit mindre sedan igår. Därför att då beslöt man att man öppnar Vatikanens arkiv och den argentinska kyrkans arkiv från 70-talet. Och det är väldigt positivt. Det är någonting som de här argentinska mödrarna på Plaza de Mayo har begärt väldigt länge. Han har en traditionell kvinnosyn som man kan vänta sig av en snart 80-årig italiensk-argentinsk katolsk präst. Han förordar barnaga, bara man inte slår i ansiktet.
Jag har ofta tänkt att vad som skulle ha hänt om påven Benediktus hade sagt det. Då hade det gått genom en rubrik genom världen. Sadistisk tysk påve förordar barnmisshandel. Jag har sett en artikel i en italiensk tidning om detta, kan jag säga. Hur förhåller han sig? Är han lik eller olik sin företrädare? Skillnaden är väldigt lätta att se. Benediktus var blyg, Franciscus är karismatisk. Benediktus var en rationalist, Franciscus är en empiriker. Benediktus var en systematisk teolog. Han gillade strukturer. Franciscus är en gränsöverskridare och en pastor och en visionär. Benediktus betonade kyrkans ben i evigheten, rena läran, kristen identitet och så vidare. Franciscus betonar med benet i tiden. Vi ska finnas för människorna här och nu. Kyrkan ska vara ett fältsjukhus. Benediktus ansåg att präster inte ska engagera sig politiskt. Franciscus tycker precis tvärtom. Likheter. Båda två har i grunden en traditionell lärosyn. Skillnaden är att Franciscus inte lägger accenterna där. Han har samma grunduppfattning i lärofrågor, men han tycker inte att man behöver prata om dem hela tiden. Han pratar hellre om human trafficking än om abort till exempel. En mycket viktig likhet, den viktigaste, är att de har avmystifierat och förmänskligat påvämbetet. De kan göra självkritik. Båda två har talat om sig själva som biskop av Rom och som Petri efterträdare. Aldrig som Kristi ställföreträdare på jorden, vilket Johannes Paulus gärna gjorde. Den påve som Franciscus själv identifierar sig med är framförallt Johannes den 23, som också var en global politisk påve. Och man ser tydligt ekon när Franciscus några månader efter valet vädjar om en fredsvakor för Syrien och skriver till G20s ledare och vädjar att man inte ska trappa upp kriget. Vad då? Man hade upptäckt att det hade använts kemiska vapen. Det är för mig ett direkt eko av Johannes den 23:s vädjan till Kennedy och Khrushchev av 1962 att inte kasta världen in i kärnvapenkrig över Kuba. Han är också väldigt lik Paulus den 6:e som efterträdde Johannes den 23:e. Avslutade andra Vatikankonciliet och också var en global gränsöverskridande påve. Tonvikt på den fattiga världen, solidaritet och så vidare. Också blev kallad kallad marxist av Wall Street Journal. Politik. Alla påvar är politiska i någon mening, oundvikligen. Franciscus bejakar den rollen. Han har satt tillbaka Vatikanen på den politiska världskartan. Han är en politisk pragmatiker. Det går som en röd tråd genom hela hans biografi. Inte minst från tiden i Argentina. Hans politik påminner väldigt mycket om Paulus den 6:e så kallade ostpolitik. Det här uttrycket hämtat från Willy Brandt. Fredlig samexistens skulle man kunna säga. Pietro Parolin, som är Franciscus utomordentliga statsminister, han var elev och tränade som diplomat under Casaroli, som var Paulus den 6:s ytterligt kompetente statsminister. Han har undvikit att låta sig utnyttjas av Cristina Kirchner, som ville göra det i Argentina, eller om Maduro. Hans största diplomatisk-politiska triumf, det är naturligtvis att ha varit instrumentell i återupprätta diplomatiska relationer mellan USA och Kuba. Där finns det ett väldigt långt förarbete att man kunde bygga på. Två tidigare påvar, framförallt kardinalen i Havanna. Det jag tror han själv skulle se som juvelen i sin diplomatiska krona, det vore upprättande diplomatiska relationer med Kina. Det finns någon som spekulerar i att det skulle kunna tas ett viktigt steg redan inom några veckor. Vi får väl se. Ett uttryck för den pragmatismen också och det målet är att Dalai Lama inte blev inbjuden till det stora interreligiösa mötet nyligen i Assisi. Mycket intressant också att titta på vilka kriser som Franciscus inte har engagerat sig i. Ett exempel är Ukraina. Varför han hållit en väldigt låg profil där. De baltiska staterna är mycket sura på Franciscus därför att, på Vatikanen också, för att de inte har talat om någon rysk inblandning i Ukraina. Man har talat om Ukraina som ett inbördeskrig.
Ryssland överhuvudtaget är ett väldigt svårhanterligt, tror jag, för Franciscus. Kanske kan komma in mer på det. En annan mycket intressant. Varför han inte gjort någonting om, kring fredsavtalet i Colombia? Borde ju vara som klippt och skuret. Den katolska kyrkan stöder inte i Colombia, stöder inte fredsavtalet. Vi kan kanske komma in på det också. Jag tror att den är mycket, mycket antikommunistisk, mycket konservativ och mycket antifark. Det kanske har varit svårt det här. Varför är han populär i media? Jo, han har ett budskap. Göran uttryckte väldigt väl. Kärlek, barmhärtighet, någonting som vi alla längtar efter. Det är den typ av ledare vi vill ha. Och media är lyhörda, vet att det är det vi längtar efter. Det är tilltalet, det är gesterna. Det är att mediedramaturgin kräver kontraster. Varannan påve ska sitta här uppe på piedestal. Varannan ska vara på den anklagades bänk. Benediktus var jämt på den anklagades bänk. Franciscus där på piedestalen. Ju mer vanlig och enkel Franciscus blir, desto mer unik blir han. Därför att hans ämbete är så ovanligt. Jag stannar där. Tack, Ulla Gudmundsson. Och ordet går till Kristina Kapelin. Jag tänkte börja med ett, vad ska vi säga, en händelse ur det verkliga livet. Nämligen när påven för, ett och ett halvt år sedan nu kanske, sa att det var förfärligt orättvist att kvinnor tjänar mindre än män. Och att man absolut borde göra någonting åt den här saken. Han sa det så tydligt och så starkt att jag tänkte att det här är roligt att publicera på en Facebook-sida som vi som SVT-korrespondenter har. Så att jag skrev några rader om detta och fick leta rätt på ett foto att sätta på den här sidan. Som det inte är några rättigheter på oss där, ni vet det, såna där. Och skickade iväg detta. Och man kan väl säga att normalt sett när vi postar på den där sidan så får man, ja, man kan säga att får man 15 000 träffar så är det ganska bra. Och det händer att naturligtvis att man kanske får 5 000 och någon enstaka gång får man kanske 30 000 eller 40 000. Nu ber jag någon här gissa hur många träffar jag fick på det där. Fler, ja. Men är det någon som vågar en vild gissning? Ja, det blev 420 000. Och så vitt jag vet så är det ingen annan som någonsin har fått så många träffar på en postning på den där sidan. Och jag var lika förvånad som alla andra. Någon blev uppenbarligen också väldigt irriterad och tog bort posten. Vilket säger något om vad som fortfarande, liksom, hur det verkligen känns längst där inne i hjärtat mellan protestanter och katoliker fortfarande. Men jag tar upp det som ett exempel på den här påvens otroliga genomslagskraft, även där man minst skulle kunna ana det. Och eftersom vi ska tala om honom här också som en medieperson, så kan man ju då ställa sig frågan som en del av mina kollegor gör: är den här mannen ett mediegeni? Och jag tror faktiskt att det är fel fråga. Jag tror precis som Göran och som Ulla att han faktiskt är väldigt genuin. Och att han kanske intuitivt har förstått att man med några mycket små symbolhandlingar fullkomligt kan förändra bilden av ett ämbete. För att det är ju verkligen så att Benediktus den 16:e som har en ganska dålig, eller hade ett väldigt dåligt förhållande till medierna, bland annat tror jag just därför att han hade kommunikationsproblem. Han var för intellektuell helt enkelt. Han visste inte hur han skulle uttrycka sig. Han var lite stel och lite blyg och liksom slog inte igenom på något vis. Men vi vet ju att det var han som inledde väldigt mycket av det som Franciscus har fortsatt. Till exempel vad gäller att bekämpning av pedofili i kyrkan. Reformen i kurian vad gäller finanser och så vidare. Så att det är ingen tvekan om att den här påven liksom träffade alldeles rätt väldigt snabbt. Och om man gör det, så är det betydligt lättare sen.
Därför då har man det som egentligen jag tycker är mest, ja, både förbryllande och fantastiskt är hur att inte bo i det apostoliska palatset, att inte klä sig i siden och sammet, att bära sin egen portfölj, att åka runt i en lite små smutsig Ford Focus istället för glänsande Mercedes och så vidare, hur fort detta liksom budskap går runt jorden. Och i Italien uppstod ju den liksom nästan lite komiska situationen att det blev en sorts kapplöpning bland framförallt Italiens uttalat ateistiska chefredaktörer att få intervjua påven. Och här började då Italiens, kanske en av Italiens allra mest kända intellektuella, som heter Eugenio Scalfari, som är chefredaktör på den stora dagstidningen La Repubblica. Han inleder en korrespondens med Franciscus, de träffas, och han skriver liksom spaltkilometer om det här, de här samtalen, som verkligen är väldigt, väldigt roliga och spännande att läsa. Där ska Alfari till och med få påven att säga att han inte tycker om präster, vilket ju är ganska intressant att en påve säger. Han tycker att de liksom ofta är väldigt tråkiga och liksom, man blir ledsen bara man ser dem och så där vidare. Och det är klart att det här friar ju naturligtvis väldigt mycket till de som då kanske har haft problem med den katolska kyrkan av ett eller annat skäl. Men det finaste som jag tycker han har sagt, och som jag tror också är en väldigt viktig anledning till att han är så, att man lyssnar så på honom, det är vad han uppenbarligen sa inför konklaven. När han talar om kyrkan och vad kyrkan ska vara och liksom hur man ska kunna göra kyrkan relevant för människorna idag. Och det är när han säger att det är inte Jesus som står utanför kyrkan och knackar på dörren och vill in. Det är vi som har låst in Jesus i våra kyrkor och inte släpper ut honom. Och även om jag är inte själv troende, men det där tog mig väldigt, väldigt... Det träffade liksom på precis rätt ställe. Och det händer faktiskt inte så sällan när jag träffar folk på Petersplatsen att de säger att det känns som om Jesus var tillbaka. Och det där kan ju låta nästan som en hädelse naturligtvis. Men jag tror att vad de menar, och det som jag själv känner som jag har haft... Alltså alla vi som sitter här har ju säkert liksom kristendomen mer eller mindre med modersmjölken, och många av oss hade liksom den gamla sortens kristendomsundervisning med psalmsång och hela midvippen i skolan. Att plötsligt så återupptäcker man på sig att detta vackra kärleksbudskap som på något sätt hade... var klätt med allt för mycket avlagringar och som liksom var väldigt osympatiska på något sätt. Det var så enkelt och rätt fram helt plötsligt. Jag tror också att han kanske är... För att jag får erkänna att en sak som var lite problematisk för mig när jag skrev boken, och det har ju säkert med att göra att jag är ju inte varken är teolog eller religionshistoriker utan en alldeles vanlig murvel, är att det tog en tid innan jag själv lärde mig att se skillnaden mellan honom som andlig ledare och som världslig ledare. Och det är där tror jag som det ofta uppstår en missförstånd i medierna. Att man lovordar honom där man upplever att han är världslig så att säga, men pucklar ibland på honom där han är andlig. Och faktum är ju att han är ju främst en andlig ledare, och sen uttalar han sig i stora världsfrågor, och det gör han ju därför att en religiös ledare hela tiden stöter på, alltså har med etik att göra. Det här är ju frågor, miljö, migrationsproblematiken och så vidare. Det är ju frågor som har med etik och moral att göra och följaktligen naturligtvis väldigt viktiga för en religiös ledare. Men jag tror att han kanske skickligare än säkerligen en Benedictus, och i viss mån kanske också bättre än Johannes Paulus den andra, kan blanda det här på ett sätt som folk uppskattar och kanske väldigt många kan känna igen sig i.
Och det är ju faktiskt så att han har, om vi så att säga går vidare ifrån hur han gjorde sig populär liksom bland en väldig massa människor, så har han ju faktiskt redan gjort ett ganska starkt avtryck politiskt. Och då tänker jag till exempel på hans resa till USA och Mexiko i februari, när han dels då håller sin sista mässa i det här som heter, nu ska vi se, ni får förlåta mig, jag har sån där namn, Alzheimer, Ciudad Juárez heter den, Juárez, alltså en förfärlig stad med en otrolig, jag tror världens mest kriminella stad, och en stad som ligger precis på gränsen där genom då decennierna hundratusentals, om inte miljontals sydamerikaner har försökt komma över till Amerika. Och där håller han alltså en predikan som handlar just om att man inte ska bygga murar, att vi har en moralisk skyldighet att se på migranter som människor och att hjälpa dem. Och när han sedan på planet hem håller sin vanliga presskonferens, som han ju alltid gör, då säger Franciscus att en man som Donald Trump är inte kristen. För om man bara talar om att bygga murar så är man inte kristen. Kristna talar om att bygga broar. Och det här blev ju ganska stor kalabalik kring det här. Och på sitt sätt kan man kanske säga att han klampade in på ett område där han inte riktigt hade... det var väl i alla fall liksom... Han gav sig in i amerikansk inrikespolitik. Men det är klart att han skickade ju ett viktigt budskap till de amerikanska katolikerna. Och jag tror ju inte alls som... Och där ser man det igen. Jag tycker det är så spännande i Sverige hur man ibland liksom... Man blundar så totalt för religion att man faktiskt missar sammanhangen. Varför väljer Hillary Clinton Tim Kaine som sin vicepresidentkandidat? Ja, då skriver man i svenska tidningar att det var ju en väldigt tråkig och liksom menlös typ, och han är abortmotståndare och... Men missar liksom totalt att Hillary Clinton alldeles säkert väljer honom just därför att han är katolik. Och därför att hon vet att vad katolikerna röstar i valet har jättestor betydelse. Hon vet att Obama har haft en enorm hjälp av Franciscus och vice versa, kan man säga. De har verkligen stött varann i internationella sammanhang. Och denna Kaine, som alltså är abortmotståndare men som säger att jag följer lagen, men det här är min livsåskådning eller vad jag själv tror, hjälper ju till så att säga att runda hörnen så att säga. Så att Hillary, som är ganska radikal vad gäller abort, vad gäller samkönade äktenskap och sådär, då kan liksom framstå som mer presentabel eller möjlig att rösta på för katolska väljare. Så att, det här är nu bara ett exempel och klockan går. Jag ska försöka hålla min tid. Vi har ju lång tid kvar lyckligtvis. Men just för att lite grann säga att hur många divisioner har påven? Rätt många tycker jag det känns som. Tack Kristina Kappelin. Och tack Ulla och Göran. Nu börjar vi ett samtal här sinsemellan. Jag kan väl direkt då anknyta till vad Kristina har sagt och vad du skriver i din bok. Du skriver där så här: mediernas bild, detta är ett citat, mediernas bild av den enormt populära påve Franciscus är delvis missvisande. Den avspeglar först och främst den sekulariserade världens varma känslor för honom. En av hans märkvärdigaste egenskaper är just att övertyga så många agnostiker och ateister. Men sen säger du också att han har då inte lyckats kanske göra att det blir fler som blir katoliker, eller att folk inte lämnar kyrkan. Och lite av det har du varit inne på. Så än en gång, varför är mediernas bild missvisande? Jag vet inte om... den är kanske missvisande på så vis att man lägger de starkaste tonvikten vid honom som, som en,
en klok och viktig röst i världssamfundet. Jag tror igen att vi här talar om honom å ena sidan liksom från en sekulär synvinkel och å andra sidan från en andlig. Och att orsaken till kanske att han inte är riktigt lika populär i alla katolska läger är att man anser att han ställer till med doktrinförvirring. Man förstår inte riktigt vad han menar alla gånger. Och i Rom till exempel så vet jag att det väckte en enorm irritation bland de ordentliga, prydliga och präktiga katolikerna som varje söndag går i kyrkan så som sig bör med sina välkammade barn. När påven vid ett tillfälle sa att katoliker ska inte göra barn som kaniner. Det där var ju verkligen, alltså det är ju väldigt burduskt, liksom, så ska man ju, det var det ju verkligen. Men alltså, vad jag är inne på lite grann är att många katoliker har ju känt att de inte får lov att använda preventivmedel och att så att säga, ja, man ska låta naturen ha sin gång så att säga. Och att då plötsligt påven säger att nej, lägg nu band på er. Det var liksom inte vad de hade väntat sig. Och jag tror kanske att risken är att väldigt många katoliker som under sina liv har levt så som man har uppfattat var rätt enligt den katolska doktrinen känner att han ser ju inte oss. Förlåt, jag ville bara komma dit. Att han har verkligen, om han har flyttat fokus som Ulla säger också, alltså håller på att förändra maktförhållandet i Vatikanen genom att han flyttar centrum från Europa kan man säga. Så har han ju också på något sätt flyttat centrum ifrån den, liksom, den ordentliga katoliken till den katoliken som kanske behöver honom. Tack. Men du hänvisade också till uttalat om Trump som ju Vatikanen sedan tillrättalade. Och jag har läst en samling intervjuer med Franciscus där han intervjuas på alla sina resor. Vad är problemet? Den är på. Hallå? Kanske du ska ta ner den lite närmare munnen. Den bara vill inte riktigt. Jag har läst den här intervjuboken med Franciscus och det man slås av med alla de här intervjuerna på resorna det är att han kan säga nästan vad som helst. Är det så, alla tre här, kan Franciscus säga vad som helst? Menar du om man får eller om man kan? Eller? Jag menar så här, det verkar som det tas emot, så att säga. Han får inte den kritiken som Benedikt fick eller som Johannes Paulus den andra skulle ha fått. Alltså det är hans person som är så populär och hans sätt att agera. Men han säger inte vad som helst. Nästan. Varsågod, Göran. Varsågod. Jag håller inte med om att han säger vad som helst. Han säger oregisserade saker, det gör han onekligen. Han kan säga det drastiska saker. Men det ena står ju inte direkt. Det är ju inte så att han säger osammanhängande saker. Saker som inte har med varandra att göra. Utan det finns ju en bild av påmen som kommer fram också i dessa uttalanden. Det är sant, han står där i flygplanen och säger fritt ganska mycket. Och det kan stöta en del. Och det är klart, det är inte alltid diplomatiskt formulerat. Men för att komma tillbaka till mitt intryck, och här uttalar vi verkligen intryck, av en person som är genuin i den meningen. Som har en sorts genomtänkt eller genommediterad syn på hur saker och ting är. Om försöker hantera det där. Så tycker jag inte att man ska säga så. Men det är sant, han är ju precis det som är så fint med honom. Han är totalt oregisserad på det sättet. Det gillar jag. Ulla? Ja, alltså, hörs det? Alltså, han får ju kritik av andra. Alltså, de som gillade Benediktus gillar inte Franciscus. De som gillar Franciscus gillar inte Benediktus. Väldigt förenklat, så att säga. Den kritik han får hörs inte. Han är kontrakulturell i förhållande till delar av sin kyrka. Ja, den är på. Det är bara de här anläggningen kanske. Kan du... Så. Ja. Ja. Så. Rätt är nu. Så. Okay. Och den har nog halkat av hela apparaten. Eller? Ja. Inte av mig, men hörs det? Det är väl mikrofonen som är... Ja, men den här ska upp lite mer över öronen. Okej, nu då? Härligt. Ja. Jo, nej, men han är kontrakulturell i förhållande till de konservativa i sin kyrka. Och de är ganska många, så att säga. Va? Unga, och inte minst tyvärr, skulle jag säga, unga präster. Som har, en del söker sig till det katolska prästämbetet. Verkligen inte alla, men många gör det nog därför att de...
De vill ha den här auran, den här ställningen som Franciscus försöker tona ner. Han försöker lyfta fram lekfolket och han vill avklerikalisera. Och det är väldigt positivt. Alltså. Jag tycker nog, till skillnad från dig Göran, att jag tycker inte att han säger riktigt vad som är. Men han säger motsägelsefulla saker. Här, när han sa det här om kaniner, som fick en tysk kaninuppfödare att gå i taket för övrigt. Ja, skriva till Vatikanen. Han uttalade sig i princip i samma andetag om Humane Vitae, den här mycket kontroversiella encyklikan från Paulus den sjätte. Och han backade upp Paulus den sjätte och encyklikan. Jag tror att han gör detta mycket medvetet. Därför ett skäl är ungefär som Clinton och Kane, va? Hans uppgift som påve är att hålla samman sin kyrka och det finns en oerhörd mångfald av åsikter i denna kyrka. Hans budskap till sin kyrka är att alla åsikter får finnas och uttryckas. Och det är bland det mest positiva med denna påve. Varför? Jo, därför att det får människor att börja tänka själva och bli mindre auktoritetsbundna. Vilket jag uppfattar att många, många katoliker är. Jag tycker det här med Trump tycker jag är intressant, att han sa att han inte var kristen och att han tog emot Bernie Sanders, vilket ju blev lite hallå om också. Jag är ganska kluven till det, därför att man kan tycka att det är sympatiskt när han säger just om Trump att han inte är kristen. Men tänk om han hade sagt om Clinton att hon inte var kristen. Är det inte, det är inte ett uttryck för en modern påve, det är ett uttryck för en mycket gammal påvlig roll att vara en politisk aktör på arenan så att säga. Och tycker vi att det är bra eller inte? Eller tycker vi att det är bra därför att Franciscus har samma politiska åsikter som vi? Det är en ganska, jag tror att det är så att säga. När han var i Polen, det publiciteten handlade om att han med all rätt läxade upp Polen därför att de inte tar emot flyktingar. Vad som inte kom fram i media var att han också stödde de polska biskoparna i deras försök att inskränka aborträtten. I väldigt taktfulla ordalag. Göran, du var på väg. Ja, ja. Ja, det var inte så mycket. Jag hör vad du säger. Och du säger så när du säger att påven gör saker så låter det väldigt bestämt och väldigt drastiskt. Han är emot det, han är för barnaga. Alltså läser man det där barnaga, det vet jag när det var, va? Och det var en sammanhang. Om man läser kontexten när han gör det, det är klart att han går en balansakt i miljöer där vi, som vi inte känner till. Va? Det som jag läste ut ur det här uttalandet, det handlar ju framförallt om att respektera sina barn. Att vara nära dem. Dignity, du nämnde själv, det är det ordet som att man får inte slå dem i ansiktet. Det var det han tog fasta på. Ja. Och det är egentligen en kärleksförklaring till fadersrollen. Jag säger bara att ska man bedöma, för det är, jag menar att han är en andlig ledare också när han talar politik, även det här med Trump, man kan diskutera det, men det handlar om brobyggande kontra murarbyggande, och han grundade det i så att säga en även han höll sitt stora tal om Europa i våras, han fick något pris, Charlemagne-priset, oerhört kraftfullt tal, men det som gör att det ändå inte är politiskt i den traditionella bemärkelsen är att det alltid är grundat i så att säga, en andlig övertygelse. Det kan man nog säga. Mm. Så att det gör honom inte helt rättvisa, tycker jag. Att säga han tycker så, han har sagt det. Det är motsägelse för... Det är klart, så kan man göra med vilken människa som helst. Även dig är jag rädd, och även särskilt med mig. Men det, jag tror att för att förstå denne påven, hans roll och signifikans, då måste han kontextualiseras i det han säger. Och det tycker jag du gör väldigt bra också i din bok, Kristina. Man får också miljön i den han har växt upp och har blivit den han blir. Och naturligtvis, när han nu sitter där han sitter, det är ett maximum. Självklart är det. Han måste manövrera, han måste hantera och så vidare. Och han kanske inte gör det 100%. Men politiker i den klassiska meningen, som det är lätt att man försöker... Vi har den kategorin på ledaren, han agerar politiskt. Men han gör det med andra, med helt andra förtecken. Det skulle jag nog ändå säga att han gör. Jag vill bara gå in och säga några saker. En teolog som jag intervjuade till boken och som jag personligen tycker är en klok man.
Han talade om påvens ledarskap som ett inspirerat ledarskap, kallade han det. Alltså för att, jag tror att en av de frågor jag ställde till honom var, tror du verkligen att kardinalerna förstod vem det var de hade valt? Därför att det är ju ingen tvekan om att inför ett påveval, så det, på många sätt så liknade liksom en vad ska vi säga, det är ju en grupp andliga män som ska bestämma, men man har ju också liksom väldigt klart för sig vad vi behöver, vart är kyrkan på väg, hur vill vi att kyrkan ska liksom gå vidare, vad är det för en sorts person vi behöver, vad vill vi att han ska genomföra. Man kan säga att påven får ett sorts mandat liksom. Och den här påven har ju anklagats då för till exempel av vissa kardinaler att inte ha, att ha lurat dem så att säga. Till exempel när han sätter igång de här två familjesynoderna, alltså internationella biskopsmöten, kort efter att han väljs för att diskutera sådana väldigt brännande frågor som ska en skild katolik få lov att ta nattvard eller kommunion, hur ska vi ställa oss till homosexuella i våra församlingar och så vidare. Och då säger den här teologen att han upplever att Franciscus är så att säga en inspirerad ledare, det vill säga att han kanske inte ens själv riktigt alltid vet precis vart han är på väg. Och det låter ju kanske lite märkligt, men jag undrar faktiskt också om det inte kanske kan vara så. Att han ibland faktiskt rent spontant går lite längre än vad han kanske själv hade trott. Och det andra här, för då sa jag, men det här är ju väldigt motsägelsefullt. Jag säger, men hur ska man tolka honom? Och här kommer då en annan sak som jag tror, eller åtminstone jag tycker har varit stor hjälp för mig för att förstå honom. Att den här påven är både en profet och en herde. Han har verkligen en idé om vart kyrkan ska. Han brukar ständigt säga att tiden är större än rummet, vilket ju låter som ett lite kryptiskt, men där andemeningen är att det är viktigare att så att säga staka ut en väg och se en framtid framför sig än att ockupera rummet här och nu. Och därför så kommer han ibland alltså med de här uttalanden som ju faktiskt är ganska speciella för en påve, när han säger, vem är jag att döma om en homosexuell man söker Gud eller en homosexuell söker Gud, när han tar emot transsexuella personer som tar kontakt med honom i Dom Santa Marta och pratar med dem och om hur de har blivit diskriminerade i sina församlingar och så vidare. Där är han liksom steget före, eller många steg före tror jag många andra i sin kyrka. Och jag tror, jag kan inte hjälpa låta bli att tro att han verkligen menar att kyrkan ska vara öppen för alla, att alla ska känna sig välkomna. Och det betyder då inte att man nödvändigtvis, jag menar, har man övertygelsen att livet börjar vid befruktelsen, så kommer man ju inte förändra sin inställning om abort. Men man kan ju förändra sin inställning om människan som gör abort till exempel. Så att där har vi profeten och sen har vi då herden som Ulla var inne på. Här är en kyrka med 1,2 miljarder människor i hela världen, nästan 1,3. Det är ju inte så svårt att föreställa sig vilken enorm skillnad det är i ett stift i Afrika och ett stift i Tyskland, ett stift i Sydamerika, ett annat i Asien. Och därför måste man ju hålla ihop hela den här stora gruppen och då blir man liksom tvungen att ta några steg tillbaka. Men jag kan ändå inte hjälpa att tänka att om man ser till de val han gör, vilka teologer han arbetar med till exempel, så är det ju faktiskt nästan enbart progressiva teologer. Och han väljer Kasper till exempel att förbereda diskussionsunderlaget för synoderna och så vidare. Jag tror faktiskt att han vill att den katolska kyrkan ska komma i takt med sin tid. Men att han måste backa för att hålla ihop kyrkan, eftersom det enda han på sitt sätt inte får lov eller kan göra är att splittra sin kyrka. Du har ju sagt Kristina här att han påverkar opinionen, och det har ni alla sagt, och det är väldigt tydligt att Franciscus, just denna påve, har denna starka ställning i opinionen i media i världen. Frågan är, hur påverkar han katolikerna? Du har antytt att han kanske inte har lika stor framgång där.
Alltså, jag skulle vilja försöka också komma in lite allmännare på påveämbetet och katolska kyrkan. Vilken makt, skulle jag vilja fråga er, vilken makt menar ni att påven har att påverka opinionen, då inte bara mediaopinionen utan i katolska kyrkan och särskilt i katolska länder? Vad säger du, Ulla? Vill du börja? Vilken makt har påven i verkligheten att påverka opinionen, särskilt i katolska länder? Han har naturligtvis väldigt, väldigt stor makt. Alltså, jag tror inte att det är den här påvens mål att det ska bli fler katoliker. Jag tror faktiskt inte det. Jag var i Argentina här för 2 år sedan och träffade en kvinna som känner påven mycket väl. I synnerhet kände hennes mamma påven mycket väl, vilket säger mycket om honom. Hon levde i många år ihop med en argentinsk biskop och celebrerade mässa ihop med honom. Det var så mycket som det kan gå av vad man inte får göra som katolik. Bergoglio är alltså hennes vän och var den som satt hos hennes man på sjukhuset när han dog. Hon sa att han hade sagt: det räcker om du tror till 10%, den helige ande gör resten, hade han sagt. Jag tror att han, den helige ande, är hans favoritperson i treenigheten, som Jesus var, Benediktus, strukturerat. Jag är övertygad om det. Jag tror att han har stor makt, men han måste ju gå via den lokala kyrkan också. Jag tycker det här med Colombia är ganska intressant. Jag har väldigt svårt att tänka mig att Franciscus inte personligen skulle ha stött det här fredsavtalet då, som skulle ha gjort slut på 52 år av inbördeskrig. Det är precis hans grej. Men den katolska kyrkan och biskoparna där, jag tror att de blev förmodligen flertalet utnämnda av Johannes Paulus just för att de var antikommunistiska och konservativa. Och nuncien i Bogotá, han var alltså biträdande utrikesminister i Vatikanen. Han efterträdde Parolin som blev deporterat till Venezuela, och han har ju verkligen varit en bakåtsträvare i Colombia, och det visar att inte ens påven kanske kan göra precis vad han vill i ett katolskt latinamerikanskt land. Jag tror att när det gäller det här med kvinnor, jag har pratat med många katolska kvinnor som känner att just kvinnor i kyrkan är Franciscus sämsta gren. Och han har sagt det där om lika lön för lika arbete, att kvinnorörelsen inte är ett hot mot familjen och så vidare. Han har också uttalat sig synnerligen negativt om genderteori. Det förefaller som någon har tutat i honom att genderteori är lika med extrem queerteori. Och du har rätt, Kristina, att Kasper, många att han samarbetar med progressiva teologer. När det gäller kvinnliga teologer så är det tyvärr inte så. De 3 teologer han har satt in i en teologisk kommission är mycket konservativa kvinnliga teologer. Och det är beklagligt att han verkar förlita sig på. När jag sa adjö till honom så fick han en lista av mig på 50 feministteologer eller med kvinnliga teologer med mejladresser och telefonnummer. Bara som en liten hjälp. Ja, han brukar ju ringa upp folk. Så ja, vi tänkte det. Ja. Men han har fått katolska kvinnor att ta bladet från munnen och säga: vi vill tala i egen sak och vi vill att gubbarna lyssnar. Mm. Och bara det är väldigt, väldigt viktigt. Mm. Det ska han ha all cred för. Ja. Påven har ju förstås stor makt i katolska länder eftersom han är den katolska kyrkans chef, så att säga. Men ett problem, tror jag, för alla påvar är ju att under den tid de är påvar så utnämner de kardinaler, de utnämner biskopar och de försöker, så att säga, påverka, tror jag, också utbildningen av präster på seminarierna. Men det blir ju liksom ett litet glapp där, därför att man hinner ju naturligtvis inte utnämna tillräckligt många biskopar och kardinaler kanske, för att verkligen, så att säga, få kyrkan att skutan att vända. Därför att, som sagt, kyrkan är ju också en organisation där naturligtvis människorna som arbetar i den räknas. Vad han gör är ju att han försöker i många fall att så att säga
att byta ut. Ett väldigt bra exempel är Bologna till exempel i Italien, som under har en lång tradition av väldigt, väldigt konservativa pösmunkar till biskopar. Och där Franciscus helt nyligen har tillsatt en ny biskop som har haft väldigt starkt hänger starkt ihop med en mycket, mycket, vad ska jag säga, mycket intelligent och aktiv katolsk organisation som heter Sant'Egidio, som bland annat arbetar väldigt, väldigt mycket diplomatiskt ute i världen, och som också har varit slumpräst på olika ställen och som har kommit in ungefär som han själv, liksom slagit upp portarna till katedralen ut och träffar människor och inte alls liksom har den här inte alls hört till dem där som bara lydde så att säga, och som gjorde karriär i kyrkan därför att de lydde sina överordnade. Och sen är det ju tyvärr som Ulla säger, att de unga prästerna är ju faktiskt framförallt präglade av Johannes Paulus den andra och Benediktus den sextonde. Alltså moralkonservativa och det är kanske också är tidens tecken att man ser en sorts trygghet i detta, en kyrka som aldrig ändras på något sätt, en institution som står fast och trygg liksom oavsett hur det stormar på havet. Vad gäller det här med att kvinnorna är hans sämsta gren, så måste jag säga att jag tycker att de är lite ogenerösa. Därför det kan hända att de här tre kvinnorna, kvinnliga teologerna, är konservativa. Men de är likväl kvinnor och de har kommit in i denna viktiga myndighet. Likaså har ju den här påven lyft ut de amerikanska nunnorna som var ute i kylan. Det var alltså så att en organisation, den största organisationen av amerikanska nunnor, utsattes för en sorts, ansågs helt enkelt vara för radikala, framförallt vad gällde kvinnors roll i kyrkan och till exempel hur kyrkan skulle förhålla sig till homosexuella, och utsattes då för någon sorts väldigt närgången granskning som skulle ha varit i, jag tror det var i 5 år faktiskt, tills man sen då skulle så att säga gemensamt ha kommit fram till någon sorts ny väg. Och det här förkortade ju Franciscus. Det blev 3 år. Han satte stopp för det där för om det är 1 eller 2 år sedan nu. Och man nådde tydligen en kompromiss som man kan hålla med om. Jag vill också påpeka att det ingår ju flera kvinnor i kommissionen som är tillsatt för att försöka undvika framtida pedofiliskandaler. Det är flera kvinnor och lekmän naturligtvis. Och likaså har han ju faktiskt sagt, och igen då på uppmaning av de kvinnliga ordnarnas generalföreståndare som har sagt, är det inte dags att vi resonerar om möjligheten att kvinnor kan bli diakoner? Och där ju faktiskt Franciscus svarar dem direkt i denna audiens att jo, jag anser att det är riktigt, det ska vi göra. Och vi har ännu inte sett den födas, men det är ju ett enormt viktigt steg naturligtvis att våga säga att kanske kan vi titta på det. Och här tror jag också att han både är, han har förhoppningsvis, hoppas jag, ett intresse för att verkligen utreda detta. Men det är också någonting man är nödd och tvungen till. Därför att det är ju faktiskt så att den katolska kyrkan har ett enormt problem att få unga män att vilja bli präster. Och på sina håll i världen finns det så få präster att man kan hålla en mässa i halvåret. Det här berör till exempel Amazonas, är ett sånt område. Och där man då till exempel redan idag på vissa håll tillåter att manliga diakoner som är gifta får lov att agera så att säga präster när ingen annan möjlighet finns. Och det här visar ju också vilket behov som finns. Och att här får man också kanske vara lite realpolitik, politiker helt enkelt, om man inte vill att allt ska skrumpna ihop och dö. Jag föreslår att vi går över till att tala lite om den heliga stolens politiska roll. När man nu lyssnar på Franciscus och uppfattar att han gör politiska uttalanden, så är det ju, som Göran också framhöll, har ju påvarna alltid gjort. Men andra påvar har då fått mer kritik för detta.
Och jag tänker på 90-talet när det var FN-konferens om befolkningsfrågor i Kairo och sånt, så kom det en väldigt stark kritik mot att Vatikanen, den heliga stolen, spelar en sådan roll i FN-sammanhang, vilket de ju faktiskt gör. Alltså den heliga stolen har observatörsstatus i FN, och därför skiljer den sig ju från andra icke-NGOs, icke-regeringsorganisationer. Man kan fråga sig, om ska vi se, har era synpunkter på detta. Vilken betydelse har det att Vatikanen kan agera i FN-sammanhang? Varför ska Sverige egentligen ha diplomatiska förbindelser med den heliga stolen? Ja, jag kände att frågan på något sätt var riktigt till mig. Ja, det här har jag sagt så många gånger så jag är nästan lite trött. Det skäl vi brukar åberopa, och det gäller ju fortfarande, det är att heliga stolen vet väldigt mycket. Därför att de har ju också ett nätverk av ambassader över hela världen. Ofta på ställen där Sverige inte har någon närvaro. Och de har alltså unika nätverk, nunsierna då, de påvliga ambassadörerna. Eftersom de kan då lyfta på luren och ringa ut till någon missionär i bushen. Ofta liksom fråga vad är det egentligen som händer, hur är folkstämningen här. Mina kollegor på UD är i allmänhet väldigt imponerade av sina påvliga kollegor på fältet. Verkligen, de brukar veta mycket och vara sofistikerade och kunniga. Att de har den här ställningen som observatör i FN, överhuvudtaget Vatikanstaten, alltså att heliga stolen har den här folkrättsliga ställningen, det är lite grann en historisk rest, så att det är ju en rest av påvedömet då från tidigare århundraden. Man hade kyrkostaten som omfattade hela det mellersta Italien, som de blev av med då när Italien enades. Och så fick de 1929, olyckligtvis var det med Mussolini de gjorde upp då, så fick man ju då Vatikanstaten som ett slags tröstpris. För det var liksom viktigt för påven att ha ett territorium, att ha en kropp, att han inte skulle behöva gå till en Italien och be om ett pass om han skulle åka utomlands då, som en, faktiskt en ledare för en världsomfattande kyrka. Man kan diskutera naturligtvis om det här observatörskapet i FN är motiverat. Det är egentligen alltså mest historiskt motiverat. Vatikanen skulle naturligtvis hålla fast vid detta. De har aldrig bett att få bli medlemmar. De vill inte bli medlemmar i organisationer. De är medlemmar i väldigt tekniska organisationer, typ Världspostunionen och så vidare. Det här är verkligen finlir. De är väldigt aktiva observatörer i FN och de arbetar väldigt mycket via katolska länder. Malta, hela Sydamerika. Och mina kollegor i New York kan vara utomordentligt upprörda ibland. Heliga stolen. Vi hade ett fall när jag var i Vatikanen att de heliga stolen blockerade agendan för ett OSSE-möte, Organisation för säkert samarbete i Europa, i Kazakstan, över en formulering som rörde diskriminering av homosexuella, va? Av sexuell läggning. Och de blockerade, höll upp agendan flera veckor. För i OSSE så är de inte observatörer. De är deltagande stat, participating state, på precis samma villkor som Sverige. Och de har vetorätt där, att säga. Då gick jag faktiskt upp till den som var instruktionsgivare i Rom, som visade sig vara en utomordentligt resonabel person faktiskt. Och det gick faktiskt att lösa upp den där knuten faktiskt. Alltså. Men, får jag ställa en fråga till dig? Din företrädare, din första företrädare som ambassadör vid den heliga stolen, alltså svensk ambassadör Lars Bergqvist, han var här i Lund på början av 90-talet och i ett sånt här sammanhang och höll ett föredrag om detta. Och då fick han frågan, skulle man kunna tänka sig, alltså Vatikanen är ju inte en territoriell stat egentligen, det är den heliga stolen som är representeras i FN, alltså en slags juridisk person utan land kan man säga. Skulle man kunna tänka sig, frågan någon Lars Bergqvist, att det fanns någon annan organisation eller religiöst samfund som fick en liknande status? Och han svarade då att jo, i princip skulle man kunna tänka sig det. Han verkar som att han var positiv till det. Det handlade bara om representation, representativiteten. Om vi till exempel tar den muslimska gemenskapen. Vad har du för synpunkter på det? Jag tror inte att den
vad är den muslimska gemenskapen? Den katolska kyrkan har en struktur och en hierarki som gör den unik som religiös samfund. Jag tror att muslimer skulle ha utomordentligt svårt, jag vet inte, Göran kanske vet mer om det här än jag, att hitta en, vem ska representera oss? Sunni, shia, det. Men jag kan säga bara en sak. Det finns en väldigt vanlig missuppfattning som jag har hört framföras även av folk som gör anspråk på att kunna katolska kyrkan. Och det är att den katolska kyrkan och Vatikanen, till skillnad från vanliga stater, inte har några egenintressen att försvara i världen. Så är det naturligtvis inte alls. Ett mycket viktigt intresse är att slå vakt om de kristna rättigheter, till exempel. Det gäller, och katolikers naturligtvis, det gäller i Kina nu till exempel då. Det är ett mycket viktigt utrikespolitiskt intresse, som till exempel gör nu att Dalai Lama inte blir inbjuden till Assisi. Göran, vill du kommentera? Nej, det var det som jag sa tidigare, att katolska kyrkan är unik. Den är en som sagt en anakronistisk konstruktion som jag just nu tycker har ett syfte att fylla, nämligen påminna oss om att den här tiden behöver lite anakronism, för den är lite ur led. Nej, det är sorgligt, men så är det. Jag kan trösta dig med att du missade inget. Men katolska kyrkan är ju då självklart, som Ulla sa, helt unik med sin centrala och så hierarkiska struktur. Och som jag sa inledningsvis, den är på det sättet djupt anakronistisk. I den meningen kan den också komma att spela, och det kanske knyta till den förra frågan, en roll som ingen annan kyrka just nu kan spela. Så det är oerhört viktigt i det här skedet att påven Franciscus kommer ut som den typ av andlig ledare som jag tror världen helst skulle vilja ha. Man saknar typ ett andligt ledarskap. Kyrkorna håller sig för sig själva och bekymrar sig om sina sjunkande medlemstal och i den mån de inte är i konflikt med varandra, om det ena med det tredje. Och här finns då en möjlighet för ett ledarskap som lyfter sig utöver det. Och jag tror att hans ledarskap går ut över katolska kyrkan. Det är den uppfattning jag har. Han vänder sig till en mycket större publik, och jag tror han gör det väldigt medvetet. Och jag tror han är väldigt medveten om hur världen ser ut. Jag tror han är uppriktigt bekymrad över vad som händer. Och i den meningen så hoppas jag, inga stora förhoppningar, att ett sådant ledarskap kan påverka världen. Inte genom att Vatikanstaten säger ditten eller datten i något sammanhang, eller han uttalar sig eller inte uttalar sig om Colombia eller Ukraina, utan genom att lyfta fram den här typen av frågor och göra det på ett sätt han gör. Jag har ingen aning om det här finns en jordmån, om det kommer att försvinna när han försvinner. Men det är ändå någonting som jag bejakar i den här tiden vi befinner oss i. Det måste jag säga. Och i den meningen så tror jag att påven, just genom sitt ämbetes speciella karaktär, har en möjlighet som ingen annan religiös ledare har. Tack. Jag hörde en gång kardinal Thoran, som då var Vatikanens så kallade utrikesminister, tala under ämnet: är den heliga stolen en moralisk stormakt? Är det moral, är det etik, är det värderingar som det handlar om? Det verkar faktiskt som om Franciscus själv ser det så. Han fick en fråga i en av de här intervjuerna när han har varit i Afrika. Och bland annat framträtt tillsammans med en imam. Och då säger journalisten: borde inte ni religiösa ledare från olika religioner tydligare ta politisk ställning mot terrorism och religiös fundamentalism och så vidare? Då svarar Franciscus: nej, vi bedriver inte politik. Men vi talar för våra värderingar. Och så lägger han ut texten och även erkänner naturligtvis att detta indirekt är politik. Så hur ska man förstå detta? Du talade, Kristina, om att man ofta inte förstår att han är både en andlig och politisk ledare. Det här är ju faktiskt liksom väldigt abstrakta och rätt svåra frågor att svara på. Men nog är det väl ändå så att påvens auktoritet huvudsakligen är etisk och moralisk. Och
Det jag kommer att tänka på är kanske i första hand här hans miljöengagemang. Där han ju verkligen ger den internationella miljörörelsen en väldigt, väldigt fin gåva, måste man ju säga, med sin miljöencyklika. Och där man ju faktiskt också, när man läser kring det här, att många i miljörörelsen ville verkligen att kyrkor och religiösa rörelser skulle engagera sig. Och det blir ju på sitt sätt väldigt märkliga allianser. Ofta har man ju extremt olika uppfattningar i andra frågor. Men man kan också enas kring vissa saker. Och det här är väl kanske ett sånt exempel på... det här blir ju naturligtvis väldigt politiskt, och det var ju för övrigt också väldigt kontroversiellt. Och han blev ju väldigt påhoppad, inte minst av till exempel oljeindustrins lobbyister som liksom raljerade och gjorde sig liksom lustiga över att den påverkar sig in på någonting som han förmodligen inte alls fattar och så där vidare. Men för att liksom bara man ska få en bild av hur komplext det kan bli, så när en cyklika kommer ut och Vatikanen har ett seminarium på hög nivå inne i Vatikanstaten, så är en av de inbjudna Naomi Klein, som presenterar sig själv som en judisk feminist. Och det var väl första gången, säger hon själv, som någon hade liksom beskrivit sig själv så ifrån ett podium i Vatikanen. Och där folk hade suttit tysta och lyssnat och med andakt, så att säga, och verkligen tagit till sig vad hon sa. Så att jag måste erkänna att jag kan inte riktigt själv bena upp det här. Jag tycker att det är... Jag tycker precis som Göran att det är så ofantligt välkommet att han är en sån fredssträvande röst. Att han inte faller i fällorna att fördöma andra religioner, utan tvärtom faktiskt verkar för, försöker få representanter för de stora världsreligionerna att göra gemensamma uttalanden i viktiga frågor. Och där är det spännande också att se hur han faktiskt också är väldigt konsekvent med hur han har levt och lärt tidigare. För även i Buenos Aires var han arbetade väldigt aktivt ekumeniskt. Och anordnade stora gemensamma en mässa kan man ju inte kalla det, en gudstjänst där flera olika representanter för olika religioner var närvarande, och där han också just i många sammanhang försökte få andra ledare för islam, ledare för judendomen, ledare för olika frikyrkor att gemensamt ta ställning, så att säga, och tala med en röst. Och det är ju faktiskt både moraliskt och politiskt, så att jag har lite svårt att bena upp det. Den här, hörs det? Den här instruktionsgivaren som jag hade anledning att uppvakta i Vatikanen, som blev en väldigt god vän faktiskt, han sa att apropå Vatikanens roll i politiska sammanhang, framförallt multilaterala då, FN och OSSE, han sa att vi ser som vår uppgift att påminna om sånt som vi tycker att världen är på väg att glömma bort. Och det är ju lite grann, tycker jag, vad Franciscus gör, vad en påve och en, liksom en kyrka ska göra. Verkligen, alltså att det finns utifrån värderingar. Och så sa han, men vi kanske inte ska ha vetorätt, sa han. Vilket jag också håller med om, eftersom det handlar om politiska sammanhang och politik är per definition moraliskt imperfekt, så att säga. Man måste kompromissa. Det är det som kan vara problemet med Vatikanen i sådana sammanhang, att de kompromissar icke, så att säga. Men jag tror också att det är på det här planet, och framförallt den här miljöencyklikan som Franciscus är stor, alltså, och även Evangelii Gaudium. Och jag tror, som Göran var inne på inledningsvis, faktiskt väldigt mycket handlar om hans tilltal. Och som jag sa, konservativa katoliker skulle säga, det är bara stil, det är bara yta. Han är lika konservativ som Benediktus i lärofrågor. Men det finns en annan dimension i det här som gör att det är något mer än bara stil och yta. Det handlar om att det finns en amerikansk jesuit som har skrivit om andra Vatikankonciliet, där man brukar diskutera då, var det bara ett pastoralt koncilium eller hände det någonting med
mer grundläggande med kyrkan. Och han säger att det var en språkhändelse. För kyrkan började tala till människorna på ett nytt sätt. Och det, jag tror det är det du är inne på. Och det är det som Franciscus gör, som gör att han griper tag i människor och sätter igång förändringsprocesser på djupet. Och jag tror han har inget behov av att peka med hela handen. Han vill att kyrkan ska göra det här själv. Han har en underbar analogi som jag skrev om i Svenska Dagbladet nyligen, om det här med drakflygning, när han talar om auktoritet och maktutövning med två journalister. Han säger att när draken börjar gå i åttor och sjunka, då vill man dra i snöret. Det ska man inte göra, man ska släppa efter. Då kan draken vifta med svansen och den stiger själv. Den stabiliserar sig själv och den kan stiga av egen kraft. Jag tror faktiskt det är så han ser på sitt ledarskap i sin kyrka. Och det tycker jag verkligen, det förtjänar han verkligen all kredit för. Alltså det är otroligt viktigt. Och han betonar det enskilda samvetet också väldigt mycket. Jätteviktigt. Det intressanta är ju att många av de saker som ni framhåller, till exempel som då Kristina har framhållit nu, de kan ju beläggas hos de tidigare påvarna också, vilket i sin tur då stärker tesen som vi är överens om här, att det kanske är Franciscus framtoning och hans sätt att tala som är den verkligt stora förändringen. Och när det gäller Laudato Si kan jag inte låta bli att tillägga själv, fast jag är moderat och egentligen inte ska ha någon uppfattning. När jag läser den så finner jag en teologi, alltså en skapelseteologi som inte har slagit igenom i debatten. Man tolkar den moraliskt och politiskt, men man tolkar den inte teologiskt. Och man lägger heller inte märke till att det finns en ganska förmodern syn på kapitalismen. Ja. Mycket, mycket kritisk mot detta. Ja, varsågod. Jag förmedlade här ganska nyligen en kontakt mellan Martin Lönnebo, som jag antar att publiken känner till, biskop emeritus i Linköping, som har designat det här, som även Franciscus har, även Benedictus har en sån här. Han kommer antagligen att skriva en text i The Tablet, en stor internationell brittisk katolsk tidning, apropå Franciscus besök här. Och naturligtvis, eftersom det är Lönnebo, så tar han upp liksom läget tonvikten just på Laudato Si, som den stora, stora gåvan som den här påven har gett, så att säga, till mänskligheten faktiskt. Jag tänkte säga något just om det här med, du talar om framtoning, tilltal, allt det här är ju naturligtvis så. Men det viktiga som jag ser då, och det som har fått mig att fundera mycket över påvens roll i den här tiden, det är just att han har gett, och det är precis som du sa, Laudato Si, ett exempel, han har gett, låt säga, tronspråk eller teologiskt språk eller en annan berättelse en sorts kraft, va? För det är som, vi kommer inte tillbaks till den tiden när så att säga, man trodde på skapelseberättelse och alla sådana där saker, och de här gamla mysterierna är borta, om man talade under 1900-talet om avförtrollningen av världen. Och det var ju Max Weber då så uttryck, och det var man bejakade det, för det var det nya, moderna, förnuftiga, rationella, det ena med det fjärde skulle komma ur detta. Det blev ju inte så. 1900-talet var ju på många sätt ett katastrofalt årtionde, eller århundrade om man ska mäta i hur den här idén lyckades. Men vi har inte kommit särskilt mycket längre i hur vi ska förena, låt oss säga, tro och vetande. Hur vi ska hitta en ny syntes mellan känsla och förnuft, va? Mellan drömmar och verklighet. Och vi behöver det. Vi blir djupt olyckliga om vi inte klarar av det här. Och vi lever i en tid som är väldigt vilsen, där lögnen verkligen kan segra, och vi ser hur den gör det. Folk litar inte riktigt på någonting längre. Och där i den glipan, i det tomrummet, om man ska säga, eller där kommer påven med sitt språk. Laudato Si är ett väldigt bra exempel, men det finns andra bra exempel. Jag tycker fortfarande den här apostoliska skrivelsen som han kom tidigare med, Evangelii Gaudium, där han talar just om dialogen mellan tro och förnuft och vetenskap, och gör det, tycker jag, väldigt vackert. Jag tog fram den, där han talar om att det är oerhört viktigt att hitta en ny syntes mellan
de metoder som används av de empiriska vetenskaperna och andra kunskapsområden som, och förenar det med andra kunskapsområden som filosofi och teologi och tron själv, för att, som man säger, lyfta upp oss till det mysterium som överskrider naturen och den mänskliga intelligensen. Och det är, vem är vi att säga att det inte finns ett mysterium som överskrider den mänskliga intelligensen? Det gör det. Men vi har bara inte, liksom bara inte haft någon relation till det. Och det tycker jag påven med sitt språk försöker och delvis lyckas med. Ja, får jag bara precis tillägga att vad gäller Laudato Si, som tyvärr ju inte är, alltså den, nu minns jag inte vad titeln är på svenska, men den har en ganska torr och tråkig svensk titel. Det är ju alltså från Solsången, Francisco Solsång, som lovad var du. Om klimathot och ojämlikhet heter den utgåva som Atlantis just har gett ut. Alltså har kommit ut en ny. Alltså, jag vill inte på något sätt vara elak och stygg mot den förträfflige mannen som jag dessutom har träffat, men förstås inte kommer ihåg vad han heter just nu, som har översatt det, men det är inte säkert inte han, Carl Otto, just det. Men jag tycker att det är en fantasilös titel och konstigt att man inte har behållit den andra som är så vacker. Men jag tänkte bara angående hur språket är, så tror du inte också, Göran, att här kommer den, alltså påven från tredje världen in? För det engagemanget som han visar för de fattiga där, och han alltså hela tiden talar om att vår överkonsumtion gör jorden fattig. Och att det är de allra fattigaste som först drabbas av miljöproblemen, som i många avseenden beror på att vi roffar åt oss och tar, liksom, konsumerar alldeles för mycket. Jag känner verkligen slumprästen i den där berättelsen också, han som faktiskt verkligen har sett hur det ser ut i Las Villas Miseria i Argentina, eller som liksom vet hur, vilken enorm fattigdom, liksom hur absolut dirt poor folk är, och liksom hur de kämpar med, bara det regnar en natt så är liksom kanske halva tillvaron förstörd. Så att jag tror, är det inte också det perspektivet som han kommer in med som faktiskt inte har funnits på påvestolen tidigare? Klockan börjar närma sig 7, då ska vi sluta, men vi tänkte att vi kunde ge tillfälle för några, kanske en eller två frågor från publiken innan panelen avslutar. Johanna eller Alexander? Ja, okej. Okay. Det finns mikrofoner vid stolarna där ni sitter. Så det finns tillhugade personer här. Ja. Varsågod. Kan ni säga något om relationen mellan påven och kardinal Müller, som ju förestår den påvliga domstolen? Som är en viktig instans, eller har varit det, som det heliga officiet. Jag skulle inte kalla det för den påvliga domstolen, men det kan Ulla svara på. Ja, alltså, jag vet ingenting om deras personliga relation, men som Kristina var inne på, en person som verkligen står Franciscus mycket nära är kardinal Walter Kasper, som inte har någon särskilt nära relation till kardinal Müller. De är båda tyskar, de har varit i luven på varandra. Müller är, det här blir lite som kremlologi, va? Müller stod Benedictus väldigt nära, och han är redaktör för Benedictus Ratzingers samlade verk. Och han är en teolog av Benedictus, typ mycket sträng, liksom sådär. Lustigt nog, eller märkligt nog, så är han också en stor beundrare av Gustavo Gutiérrez, som är en av de stora befrielseteologerna. Åker till Peru varje år för att sitta vid Gutiérrez fötter. Har nu under Franciscus upptäckt vid Gutiérrez sida på presskonferens i Rom, sagt att befrielseteologin är en väldigt viktig del av den katolska teologin. De har firat mässa tillsammans. Så här långt tror jag inte att han hade kunnat gå under Benedictus, så att säga. Ja. I och för sig var han. Men jag tror att Müller upplever Franciscus som lite väl lösläppt. Franciscus har, precis som präster, sagt ganska, vad ska jag säga, lekfulla, provokativa saker om troskongregationen också, som Müller är chef för. Jag tror personligen att en kyrka av den katolska kyrkans typ,
som vill vara en världsomspännande en enda kyrka behöver en instans som troskongregationen. Men problemet är att den har blivit så auktoritär. Liksom att man behöver någon slags rikslikare, men det betyder inte att teologer ska på något vis ställas inför inkvisitionen. Vi får gå vidare till nästa fråga. Låt mig bara komplicera det hela på det sättet att jag hörde på Vatikanradion igår att Müller just har gett ut en bok som handlar om Benedikt den 16 och Franciscus. Koppla. På italienska tror jag. Anna mina. Snabbt. Tack så mycket för ett trevligt samtal. Vi har pratat mycket om Johannes den 23 som en inspiratör för Franciscus. Och jag tänker på är det här begreppet adjournament som är det som vi ser en fortsättning på. Alltså inte en uppdatering, för jag tycker det är svårt att översätta ordet till svenska. Modernisering. Alltså det är ju de som har ställt sig frågan om Franciscus skulle så att säga ställa till med ett tredje Vatikankoncilium. Och det har han ju sagt ganska tydligt att han inte alls tänker göra, utan att han menar att det andra ännu inte har trätt i kraft så att säga, och att det snarare är det han är ute efter. Men jag måste bara avrunda detta med en som jag tycker är lite väldigt rolig liten anekdot om Johannes den 23, som var en rund och glad och trevlig påve. Och talade om Vatikanen och fick frågan hur många arbetar i Vatikanen. Och då tittade påven på den som hade frågat en stund, och så sa han ungefär hälften tror jag. Vi hinner en fråga till. Varsågod. Då hörs det kanske, ja. Jag har en rent praktisk fråga. I dagens tidning Sydsvenskan finns en bild av en bil som, ja, vid innehållet förstår man att kanske påven ska åka i den där bilen. Den ser väldigt konstig ut i mina ögon. Är det en ploj eller finns den i hans arsenal? Har ni sett bilden? Ja, det är en bild på den så kallade pappamobilen som påven använder när han har, eller hur, generalaudienser ute på Petersplatsen, och som ofta transporteras med på hans resor runt om i världen. Men om de kommer verkligen att ha det med här. Det, alltså det, han står innanför skottsäkert glas. Ja, jag kan tänka mig det. Och det vill han ju inte så gärna. Men den kommer förmodligen inte till Lund. Nej, troligen inte. Så spara bilden. Okej, okay, en fråga till har vi utrymme för. Varsågod. Jag undrar hur, jag vet att han har hållit på och tagit tur med Vatikanbanken. Hur mycket, hur långt han hunnit med det? För att det här är ju en mycket känslig fråga. Eftersom jag själv också har jobbat väldigt mycket med internationell ekonomisk brottslighet i både Asien, Afrika och Mellanöstern. Och vad jag förstår så är det ganska känsligt inom Vatikanstaten. Alltså, där inleddes ju reformarbetet av Benediktus den 16. Och sen dess så har flera olika personer bytt stolar kan man säga i års styrelse. Det enda vad jag kan säga är att det finns ju ett Europarådet har en myndighet eller en agency eller vad vi ska kalla det, som heter Moneyval, förlåt mig, som så att säga ska se om banker har tillräckliga kontrollmekanismer för att man ska undvika penningtvätt och finansiering av terrorism. Och de har då haft IOR under lupp kan man säga under, det är väl åtminstone 3-4 år nu. Och då fick faktiskt Vatikanbanken ganska bra betyg så att säga i slutet av 2005. Och förväntas få sitt slutbetyg så att säga 2017. Och vad man sa då var att man i princip faktiskt nu har alla kontrollmekanismer på plats för att så att säga spåra upp eller liksom känna antennerna är framme så att säga när det är någonting som är skumt, men också stängt
vid det här laget 5000 konton, vilket är ungefär en tredjedel av bankens alla konton. Men där man fick kritik var att man inte går vidare, alltså att man inte klarar av att gå vidare juridiskt. Och det är ju inte så konstigt egentligen om man tänker på att Vatikanen har ju faktiskt en liten åklagarmyndighet och ett pyttelitet fängelse och så vidare och några gendarmer som springer runt med myndig uppsyn. Men det är klart att de är ju kanske inte direkt liksom absoluta hjärntruppen för den typen av utredningar. Så att där skulle de väl kanske behöva hjälp, och så finns det också då en territoriell fråga om huruvida liksom var det här skett och med sådana här stora internationella utredningar. Så hoppas att du delvis svarar på din fråga. Ja, och IOR är en förkortning, IOR, och inte en annan bekant. Inte en åsna. Inte en åsna. Inte den lilla åsnan i Nallepuna. Ja, det var väldigt kort. Ja. Jo, för det första, det var ett stort steg för Vatikanen när Benediktus gjorde det som Kristina beskrev, att man ställde sin bank under Europarådets övervakning för en pytteliten stat som månar om sin suveränitet. Men det är också suveräniteten som har missbrukats av italienska penningtvättare och så vidare. Jag tror man har kommit ganska långt när det gäller Vatikanbanken, men det finns flera organ i Vatikanen som hanterar pengar. APSA, jag kommer inte ihåg vad det är. APSA förvaltar all fast egendom som Vatikanen äger, och det är väldigt mycket. De fick väldigt mycket 1929 när de gjorde upp med Italien. Och även Propaganda Fide, som stöder missionsverksamhet, har väldigt mycket pengar och fast egendom. Och en kollega till mig sa alltså i Rom att när de tar itu med APSA, då kommer de långa knivarna fram. Och det har de gjort. Franciscus har inrättat ett finansministerium under kardinal George Pell, som alltså i princip har under sin domvärjo allt ekonomiskt i Vatikanen, även APSA. Men det märks att det finns ett väldigt motstånd i det här systemet, och APSA och Propaganda Fide har man inte fått ordning på. Kan jag avslutningsvis be er tre att bara ge ett lite kort avslutande, kanske en minut eller så där. Är det för kort? Jag höll mitt förra gången. Varsågod. Jag är klar. Tack. Ja, okay. Jag känner mig rätt klar också. Ja, det gör faktiskt jag. Ska vi låta det? Ska vi? Nu har jag gett dem chansen, men vi slutade vid de långa knivarna och APSA. Så Johanna. Nu ett dramatiskt slut på en fantastisk initierad och mycket på många plan upplysande diskussion. Stort tack ska ni ha. Jag vill också passa på att säga, innan jag bereder er en liten hälsning från CTR, att den här typen av fantastiska diskussioner möjliggörs också med ett benäget bistånd. Och de nämns på detta fina program, men jag vill också nämna dem här innan vi skiljs åt. Lunds kommun, Hilda och Håkan Theodor Olssons stiftelse, Signe och Oskar Krogs stiftelse och Rausings minnesfond. Det är fantastiskt. Tack ska ni ha!